Buongiorno, welcome to the fest Ligare. Io heter Samantha, i dog scavigliura den gudaste shark bricca til aperitivo. Consten er mero veglia tu kerjog. Red shark, red salumi, som vi ser på italienska. Och blandar ihop på ett sätt som är tilltalande sen när man går och plockar. Och jag tycker att charkbricka, det är nästan obligatoriskt att man ska njuta med händerna. Så gå där och plocka och äta. Men kanske är det en bit frostig focaccia. Och olika tillbehör. Vi ska göra friterade parmesanbollar. Eller friterade riven ostbollar. Blandar parmesan eller grana padano eller den riven ost man har hemma. Jag köpte i det fallet en billig från en färdig påse. Det är inte värt att använda den bästa kvaliteten för att göra den där recepten. Och sen blandar man in med äggvitor och sen friterar man och ni kommer att äta någonting som är så gott. Då blandar man in 160 gram riven ost och jag har där en fusklapp. Det är 3,5 deciliter om man vill mäta med den där. In i den. Äggvitor. Och kastar ni inte äggulorna, de är perfekta för att göra la carbonara eller om man vill göra un gelato alla crema, creme glace, man kan göra il tiramisù med den. Det är ungefär som när man bakar pasta. När man har fått upp klumparna så här så får man vända sina händer och fortsätter att baka helt enkelt. Konsistensen ska se ut så här. Den är fluffig men inte klibbig. Det blir ungefär 20 stycken bollar. Sen tar man en bit blandning och man rullar den. Okej, så de här bollarna är nu klara. Jag lägger dem i kylen i 20 minuter ish. Medan vår parmigiano bollar står i kylen och gottar sig och vilar. Vi gör resten. Så jag har focaccia som går in i ugnen. Sen jag tänker att vi tar hand om lite tillbehör. Och den där faktiskt är jättesmart och enkel att göra. Det är vanliga mandlarna. De smakar inte så mycket. Istället för den vanliga att rosta och göra så här. Så jag saltar in dem. Har lite chili, citronzest, olivolja och min älskade oregano. Den där ger så jättegod smak, den där oregano på skälken. Sen har jag här karamelliserade rödlök. De är redan färdiga. De är jättegoda att ha som tillbehör även till ostbricka eller på en bit bröd. De är ganska gulliga i förpackning också så jag tänker att bara man lämnar som det är. Förstås oliver. Och här kan man öppna en kapitel om oliver. Det är skönare att äta oliver utan kärna. De är inte godare. Eller oliver ska ha en kärna i. Och den där oliver vi har här, det är Taggiasca oliver. Tagger är en stad i norra Italien, i Liguria. Där växer de här sorter oliver. Det är jättegod även att göra en olja med. De klassas som svart oliver även om ni ser att färgen skiftar ifrån röd och grönt, de är inte riktigt jämna. Och gröna oliver, det är faktiskt omogna oliver. Medan desto svartare de blir, desto mognare. Men det som är bra med oliver är att även omogna, alltså gröna oliver, är jättegoda att äta. Och de är lagom salta, så det är en väldigt skön brytning när man äter en massor av charcuterier. Focaccia, den är god att äta som det är, men om man doppar i olivolja, den är ännu godare förstås. E ni vendete l'olivolio se non vi piace bene. Mancano salto, peppero, olivolio, ma come man vuole, vi piace naturale, speciale, di molti smocchi, olio, ma non bisogna. Di nesta, come un dressing in sé. Ust o shark, loda, privata.
den där. Så ska vi se vad vi har här inne. Questo qui è, först och främst när man köper charcuterier, jag tycker att jag märker att det är jättestor skillnad om man köper i de här lådorna som har luft emellan än om man köper dem i paket som är platta. Alltså smaken tycker jag att det är mycket, mycket bättre så här. Absolut första valet skulle gå att gå till salumiere, den som skär charcuterier, och få den färska skuren. Salame Milano, väldigt mild, det smakar inte så mycket annat än själva salami, lite salt. Och jag tycker inte ens att det smakar vitlök, så den där är väldigt, väldigt neutral. Sen har vi coppa, e la coppa det blir vanligare och vanligare här. Det är absolut min favorit charcuterie. Prosciutto crudo, prosciutto crudo det, det mesta kända av de prosciutti crudi är parmaskinka. Var öppet till att smaka flera sorter än prosciutti crudi, lufttorkade skinka som det bokstavligt betyder. Som inte bara från Parma, där parmaskinka kommer ifrån. För att i Italien vi har så många sorter prosciutti crudi som är minst lika goda, kanske mindre kända. Men, och sen man hittar sin favorit, Parma lite mildare, sen den andra lite mer salt. Men prosciutto crudo è namnet. Den där är en salame. Salame också, där kan man öppna den helt värd. Fjälster på salame, alltså skinnet där salame är sparat in. Den första jag skulle rekommendera när ni kollar den naturliga fjälster. Alltså den kommer från tarmar och inte syntetisk. För att smaken på innehållet är skillnad ganska mycket. Och den betecknar även, jag tycker att de som är, när man går och köper så här i affären, de som är naturliga fjälster, de är oftast mindre producenter och de är godare, de smakar bättre. Den truffelsalami, man kan ta en salame cacciatore, man kan ta la ventricina, la soppressata, jag vet inte vad, men det kan man ha väldigt olika sorter, det man tycker om. Sen en annan sorts salami, jag har den i kylen. Den där är en nduja. Nduja är una salsiccia, un salame som man producerar i Calabria. Och in Calabria det växer även, de odlar väldigt mycket chili, peperoncino. Och det är i den där formen, det ser ut som en röra men det faktiskt är en korv. Det är jättegod om man gillar stark. Och varför kan man ha en korv i burk utan konserveringsmedel? För att om ni läser mängd på fettet, då förstår man. Fettet är konserverings i sig. Då den återstår och fritera våra bollar. Skära focaccia och göra någon fin så att när gästerna kommer in, de har något gott att se fram emot. Det man kan göra för att underlätta sen gästerna när de ska äta, som de skipper och tar bort skinnet själva. Vi ser om jag lyckas. Är att man petar bort skinnet från själva salami så här. Och sen jag tycker inte att det är fel att man har salami på bräda. Lämna en bra kniv som man kan skära. Sen era gäster kan fortsätta. Så! Efter ungefär 30 minuters ish jobb så vi har resultatet på vår ultimata charkbricka med twist. Så börjar vi här, vi har truffelsalami, vi har en nduja som är en korv i burk, det låter inte så gott men den är så himla god när man äter. Lite spicy, en delicatess från Calabria. Focaccia som jag varmt rekommenderar, man doppar som det är i jättegod olivolja. På bricka här har vi salame, Milano, prosciutto crudo, lufttorkat skinka, coppa, olive taggiasche, mandlar som vi har smaksatt själva, rödlök marmelad, en bit grana padano. Och sist men inte minst våra friterade parmesanbollar. Och de här måste man nästan smaka på en gång. Mm. Mamma mia.
gör den där. Ni kommer att ha hela grannskapet hemma hos er och ni bjuder så här fina kärnblickar. Tack så mycket för idag. För flera festliga recept så kolla ner i deskriptionen. Och vi ses nästa gång.